Tusen eller tusen. Du tar en sked om du inte äter med den. Nu är filmläget på så nu kan vi höra oss. Sen. Den är lite lurig den här att fokusera, vet du. För den håller på att fokusera på olika ställen hela tiden. Men den försäkringen, den måste helt enkelt ha kostat 700 spänn om året.